Men först så ska ni få höra Kjell Bergqvist. Han har ju varit ute i olika medier och varit mycket, mycket kritisk till Migrationsverket och myndigheten och även till regeringen, hur man har hanterat flyktingkrisen. Flyktingkrisen i Sverige och Europa är den värsta sedan andra världskriget. Och vi har beräknats ha tagit emot, innan året är slut, ungefär drygt 86, 180 000 flyktingar. Och Det är oerhört många. De ska ha Mat, tak över huvudet, de ska tas om hand, barnen ska gå i skola. Det ställs hårda eh, krav på ett samhälle. Ni ska få se eh, varför Kjell Bergqvist blev så upprörd. Det här är förra veckan. och Det är flyktingar som befinner sig utanför Migrationsverket i Göteborg. Den här, den här pappan och det här lilla barnet de kom till tågstationen i Göteborg för ett par timmar sedan. Mamman är nu... Med, åkte iväg i ambulans med en åtta månaders bebis som var livlös. Vad jag har hört nu så har faktiskt bebisen vaknat till liv igen. Men De stod på Centralstationen med en livlös bebis på åtta månader. Och här är den andra bebisen. Sover på asfalten utanför Migrationsverket. Ja, Kjell Bergqvist, du har gått ut verkligen hårt och varit mycket kritisk. Du har också fått kritik själv för att du har tagit i så väldigt mycket. Vad, vad är ditt budskap? i det här? För Du är en av de volontärer som har varit ute och sett. hur Ja, Jag har eh, varit på plats i en månad, i princip varje dag. Mm. Nej, men budskapet är Innan den där galan i Globen när jag sa till Löfven att du kan lika gärna gå ner och pissa på folk på en gång på, på Central, så, var medieintresset ganska svagt för det här, eh, Migrationsverkets förläggningar. och Cicla och allt det där. Inte för flyktingfrågan? Inte för flyktingfrågan, Nej, men, men, hur, men det hur, som hände på, på mm. flyktingmottagningarna. Eh, dagen efter i Cicla så var, var alla där. TV4, och kan säga, SVT. Utanför sikla uppstod ett spontant flyktingmottagande, eller vad ska man kalla det för? asylmottagande? Eh, det, det startades ett asylmottagande, eller en asyl, flyktingsluss. Folk mm -hmm. kommer och sover en natt. eller två sedan, sådana som ska vidare. Helt frivilliga krafter. Var det. Och där, ja, och där funkade allt suveränt. På ett dygn byggdes det upp en lokal med 400 bäddar. Eh, frukost, lunch, middag varje dag. Mm. Läkare, tandläkare, psykologer, barnskötare. Sandlådor, bajamajor... Detta gjordes av volontärer mm. på ett dygn. Och då, när man ställer det i kontrast till hur det här såg ut den torsdagnatten för två veckor sedan, tio dagar sedan, när jag var ute på Migrationsverkets mottagning utanför Göteborg, mm. så blir det helt absurt. Men har du en förståelse att det går att lösa för... Äh Hittills har vi tagit emot tror jag 86 000 som kommer och behöver omedelbart ta som hand på olika sätt. Och de förstår sig för att det här har varit en väldigt tuff uppgift för myndigheten. Absolut. Absolut. Och jag och min kritik har spilt över på fotfolket mm. i migrationsverket, de som sliter röven av sig. Så ber jag om ursäkt här och nu för det har aldrig varit min tanke. Vad har du sett i deras arbete då, de som har jobbat som anställda ja, alltså den på migrationsverket? Ja, när vi kom till Migrationsverket, det var klockan tolv på natten. Det fanns EN personal. Flera hundra flyktingar. det fanns EN i personalen, som dessutom inte kan prata med de människor som kommer, för Han kan inte arabiska, eller persiska eller kurdiska. Eh, då är det, blir det ju, alltså Folk sov som packade sillar i ett tält på natten. Eh, på gräsmattorna sov folk. Jag tror vi har Utanför, bilder, fler bilder som du har tagit. Ja. Vad är det här? Vad det är ett tält på Migrationsverkets flyktingmottagning utanför Göteborg. Så där såg det ut, fast värre. Det här är några dagar senare. på måndag. Det såg värre ut ändå första kvällen. vi var där. För Man tänker att här är det bråttom. De här människorna som bara väller in i våra gränser och är svårt att dramatisera en del av dem. då gäller det ju till att se till att de får tak över huvudet. Mat och, att, ja, och en hjälpande hand. Det är en, hjälpande en bas, basfunktion. Har inte det skett? Också? Migrationsverket menar jag att... Nej, det har faktiskt inte gjort det. Därför att De har inte kapaciteten. Det, det, problemet med detta är att ingen har klivit fram för länge sen och sagt att nu skiter vi i lagar och förordningar. och bestämmelser. Vi har ett akut problem. som måste lösas. Nej, det diskuteras fram och tillbaka och dit och dagarna går, och veckorna går. Nu, alltså folk kommer, det här är deras första bild av Sverige. De har tagit sig genom hela Europa, spenderat kanske alla sina pengar för att komma till Sverige och känna någon frihet. Men blir de, ja, det är, Tyvärr är det ju faktiskt så att jag har träffat en hel del killar som är, åker tillbaka. De åker tillbaka till Irak. och säger så här. Vi åker hem. Det här blev inget liv. Det här heller. Vi blir behandlade som råttor. När vi, kommer. vi åker tillbaka till kriget. Men du, då tänker jag då En av cheferna på Migrationsverket gick fram efter den här galan och sa att jag skulle ha en gala, jag tror han sa det till sina medarbetare, för er som jobbar som fotfolk dygnet runt för att försöka hantera den här uppgiften. Det, finns ju, det verkar inte som det har funnits någon eh, riktig förberedelse på att det kunde bli så här eftersom det aldrig Nej, har hänt det är, i Sverige. Det är ju det, det som är problemet. Varför, det... alltså, jag var ju på medborgarplatsen för 5-6 veckor sedan när Löfven stod där och snacka. Det har inte hänt ett jävla skit. Jag måste visa alltså inställningen här. Vi ska få lyssna. Här pågår någonting idag som Löfven också, och regeringen har dragit ihop. På och, och allting på Münchenbryggeriet står det... så. Här. I, I ja, precis. Mm. Jag, vet inte, jag fick en inbjudan. till... Och står det, I början står det så här. Det är en stolthet för Sverige att vi möter mänsklig nöd med humanitet och handlingskraft. Kallar man detta som har pågått nu för humanitet och handlingskraft då har man en jävligt dålig början på att lösa det här problemet. Hade... Om man är nöjda nu. Jag hade ju en Donner här som, som sa att han tycker att han är imponerad av den här svenska regeringen och Sverige som tar emot eh, så många flyktingar för att vara ett sånt litet land ja, det jämfört är fantastiskt. med Finland. som ju inte gör i närmelse något liknande. närmelse och så att hela Inställningen att vi ska öppna våra gränser, människor, och ta emot människor, den är du positiv till? Absolut! För mig, det är, det nästa är självklart att vi måste hjälpa ja. människor, familjer och barn som, som rym, alltså reser iväg från ett mm. krig. Många av dem här är inte det är ju inga fattiga. människor och Syrien var ju inget... Eh, det är lätt att ha, ha en bild av Syrien som en grushög. Mm. Det var ju en blomstrande ekonomi. I äh, blom, Idag är det ju bara grus och sten. Men du det här att ni du och många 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 andra är frivilliga nu kraftigt hjälper mm. till på alla sätt. Om du ger konkreta exempel på vad man kan göra. Du började med att åka ner till Stockholm central sen har det varit i Göteborg. Vad, för en del kanske tror att man måste göra något väldigt stort och ta hem Ja det men det behöver man inte. Alltså, jag har gjort allt möjligt. Jag har eh, kört shopper och jag har kört folk fram och tillbaks och jag har eh, också väldigt mycket sprungit till bankomaten fram och tillbaks. Men det har ju kommit in Helt fantastiska människor. Framförallt Sickle här var helt fantastisk. Jag träffade en kille från Convict. Convict står nu sedan några veckor tillbaka med gratis telefonkort. Obegränsat till alla flyktingar. För många frågar faktiskt efter en telefon innan de frågar efter mat. De mm. vill ringa hem. Absolut. Mm. Och de har tappat bort varandra på mm. vägen. Det var ju senast igår på nyheterna. En ung pojke som har tappat bort mm. hela sin familj på vägen. Den här familjen som vi, vi pratade om som sov ute på gatan. Eh, utanför Migrationsverket. Där åkte ju mamman iväg. Åtta månaders så ganska stor. Det här var kanske två, eller fyra månader. Det var en bebis. Livlös kom hon till Göteborgs central, åker iväg i ambulans till sjukhuset. Jag åker med pappan och de andra barnen ut till Migrationsverket. Där står han nu. Alltså, det finns en personal, ingen tolk. Han har ju ingen aning om vad tog min fru vägen. Lever mitt barn överhuvudtaget? Och hon likadant. Vad tog mannen vägen med de andra barnen om de inte kan kommunicera med varandra? Men, men Kjell, jag tänker på att det här är ju ett fantastiskt exempel på att i en krissituation kan både myndigheter och frivilliga krafter hjälpas åt med ett problem som inte samhället är Nej. rustat för uttaget. Har du sett bra exempel på det? Du var ju i någon flyktingförläggning när du blev väldigt glad ja, ja, och imponerad. Ja, ja, ja. Kan du berätta? Absolut. Den drivs ju Vi... ja, av... Ja, den drivs av Migrationsverket mm. i Vännersborg. Ja. Eh efter mitt uttalande där på TV utbrott, och ett utbrott säga. kan man säga. Mm. Mm. <laughs> ja, men jag är en känslomänniska mm. och det alltså jag har sett att alla är runt omkring i de här refugees är jätteglada för det därför att jag öppnade en del dörrar. Mm. Och det var fullt medvetet av mig. Det öppnar dörrar och man jag har provat det. jag har suttit här med först, dig förr i situationer. Det blev ju tyst där på kvällen men du gick vidare. Ja ja, förfan. Mm. Nej men eh, vad var vi? Jo men Jag menar om det här som du har sett i Vänersborg. Just det, just det. Ja, vad, vad var det som var bra? Vi återvände sen på måndagen till Göteborg. och mm. Då satt vi mitt i natten i ett två timmars samtal med, ja, precis, med regionschefen där nere på västkusten. och En mycket trevlig man, Markus, tog med oss nästa dag till Vänersborg. Mm. Det var en helt fantastisk anläggning mm. som drivs av Migrationsverket. Det är ju, den där bilden vi såg nu, det, det, är just, det är ju det man vill se här. Alltså, en lycklig... Lycklig ta i, men ändå en, en familj som, som känner sig lugn och trygg. Och får skriva Det här är en inskrivning. De skriver in sina barn i en skola som finns där på Migrationsverkets mm. anläggning. Det är helt fantastiskt. Men vi kan ändå inte... Nu ska vi inte hålla på och gräva ner oss i det. Alltså, den här mannen, också från Markus... Han var den första som glämtade lite på dön för ett samtal mellan Migrationsverket Han som var boss för det här. Precis. Och de här refugees, welcome Gothenburg, mm. de här volontärerna. Äntligen var det någon som i alla fall antydde att vi kanske var lite sega i starten. Mm. Men det är, har ju varit det stora problemet. Men, men det ska det vi inte gräva ner. Nej, och se, men nu nej. måste man se framåt. Absolut. Och då jag, nu ska vi framåt. Om du ska också eh, kanske höja en litet varnande finger för att man ibland är naiv också som volontär. Att man inte kan, har en aning om vad de här människorna bär på för historia och trauman. Ja. Och tar på sig en för stor uppgift. Har du sett ja, nej, det? Nej, alltså, faktiskt inte. Därför nej. Att de här, jag har tre stycken i Göteborg. Asia, en kvinna, eh, Abu och Said. Mm. Det är tre invandrare i Göteborg som har gjort den här resan själva. De styr nu. hela mm. projektet. De är, de är boss, mm. bossar i Så nu Göteborg. Nu kan man verkligen utnyttja de krafterna. han pratar fem språk. Mm. Han är ovärderlig. han har stått på centralen i Göteborg mm. dygnet runt i en månad, fem veckor. Mm. Stockholm likadant. De som sköter Refugee Welcome Stockholm är också människor som har gjort den här resan själva en gång i tiden, början på 80-talet kanske från Iran. Eh, så det, det, det är inga, de som håller i det här är inga duvungar. Som, som... Och då kan man säga att det kan vara så enkelt så att man åker ner till någon centralstation där man vet att de kommer och ger dem en macka som man har gjort hemma Absolut. och kaffe. Och det är det folk det frågar, kan vad börja. kan vi göra? Ja. Gå ner, klappa dem på axeln, ge dem en kram och säg välkomna. Mm. Det är det som är det tråkiga med det här. vi tittar på nu och Det beror ju på att de inte kommer ur startblocken Nej. i tid. Vi ska höra då vad Anders Danielsson har att säga. Han är generaldirektör för Migrationsverket. Han har själv beskrivit sig som en mycket engagerad person. Därför skulle, annars skulle Han inte ha det här jobbet. Och han har naturligtvis lyssnat på det här. och Han ska få se samma bilder och få kommentera dem och berätta framförallt hur det ser det ut nu och vad kommer man att göra framöver.